Det enda böckerna som jag läser som har någonting med samer att göra, det här är ju lite tragiskt då, det är Plupp. Det är mycket lämlar och snö och sånt där. Jag vet inte, är han en sam? Är det en han eller är det en hon? Jag vet inte. Jag trodde han var ett litet troll. Ett litet troll, ja. Vad är det samiskt är det då? Här på baksidan är en kåta i varje fall. Ett samiskt troll kanske. Ett samiskt troll. Så framför mer bra böcker om samer kan vi säga. Och en Plupp revival är väl på sin plats.